Ett nytt landmärke växer just nu fram i Göteborg. Hisingsbron är en symbol för stadens framtid. Människorna som bygger bron skapar historia. Det jobbigaste vi kan stöta på är att sikten försvinner. Men då får vi bara lösa det. Brobyggarna. Del 9. I vattenlinjen. Bron står stabilt på stadiga stålspålar som är borrade ner till berg. Lars Fagergren heter jag. Arbetsledare på Skanska grundläggning Hisingsbron. Det hela började för 4 år sedan med sätta spont för att sen kunna plocka ur vattnet ur spontgroparna i stöd 15 och 16 som då har omgärdat de här karaktäristiska pylonerna. Efter det så har det varit slagning av pålar och borrning följt av djupning av diverse bottenplattor. Bottenplattan är ju den som fördelar lasten ut på pålarna som i sin tur står på berget. Så att det är ju högst bidragande del till att bron står stabilt. Det vi jobbar med idag är att ta bort sponterna runt stöd 15 och 16. Jag heter Bill Söderberg. Jag jobbar på Frog för tillfället med Hisingsbroprojektet. Först har man gjutit ett fundament i botten och sen satt de här stora brobalkarna där inne då i torrhet. Och nu har man fyllt på vattnet och så tar vi bort dem. Så det, nu ser det, kommer det ju se ut som vi ska göra i stort sett i framtiden. Ja, det är ju på 7-8 meters vattendjup och det är ju väldigt strömt vatten. När man bränner under vatten så är kyla ett problem och när vattnet strömmar fort så blir kylan mer påtaglig än när vattnet står till. Det vi gör det är att kapa sponten längst där nere längs en betongkaka. Det ska inte sticka upp någon mer spont ovanför den här betongen då. Så vi lägger ett snitt jäms med. Jag heter Alexander Hermansson och är anläggningsdykare. Nej, men att jobba under vatten är väldigt varierande och spännande. Vi är ju ganska vana att jobba på blindo, att vi inte har någon sikt alls. Som nu när vi drar ett snitt längst ner. Sen följer vi med en kniv eller ett blad eller någonting som vi känner att vi har kommit igenom. Det är väldigt bra sikt just nu, men det kan skifta väldigt snabbt. Ja, idag har vi monterat sådana brefaplattor till ledverket. Och det är millimeteranpassning. Vi har utsättare med oss hela tiden som tittar att allt är rätt. Jag heter Janne Vata, jag jobbar på Skanska MTH Hisingsbron och är arbetsledare på stål. Ledverket är egentligen påsöningsskydd till bron, att båtarna inte kör på bron. Det är väldigt starkt, mycket armering, mycket stål, så det är väldigt stabilt. Men det går stora båtar här också, så det krävs ganska kraftig ledverk. Utmaningar är att få dem rätt. Du måste veta exakt när du sänker att det går till rätt plats. Och det går inte att flytta det, röra det efteråt, så det är väldigt noga. Snart så har vi då en bro som är skyddad för fartygstrafik och som kommer så fantastiskt stabilt ute på vattnet.